Jag försöker visa att jag alltid finns där om det är någonting någon behöver tala om. Jag känner att det är viktigt att alla har någon som man kan vända sig till. Både med tyngre saker och positiva saker. Och jag försöker så gott jag kan att alltid vara en sån person för personerna i mitt liv, men också sån jag inte känner. Jag tycker att Lucias uppgift helt enkelt är att sprida värme och glädje och få ett leende på någons läppar för någon som haft en jobbig dag. Och jag känner att jag kan göra det genom att vara öppen och positiv mot alla jag träffar.